Sådär, hej och välkomna. Kul att ni har hittat hit. Ska prata om språkresor. Är det någon som känner till Blueberry sen tidigare? Någon som har talat om oss? Ja, lite blandat så. Ja, vi jobbar med språkresor runt om i princip hela världen. Och jag som står här idag, jag heter Ellen. Jag har varit på flera språkresor själv. Jag har bott i Grekland, jag har pluggat i Nederländerna. Jag har gjort ett utbyte i Spanien. Och det är så att alla vi som jobbar på Blueberry, vi har själva varit utomlands, vi har pluggat utomlands, vi har bott utomlands en längre period, så vi vet vad vi pratar om. Och vi kan genuint skriva under på att det är bland det bästa vi har gjort. Och ja, vi jobbar ansvariga för olika områden, så jag är ansvarig för alla språkresor som handlar om engelska, tyska och franska. Och för er då som inte har talat om Blueberry, så vi är helt enkelt ett företag som brinner för språk och resor. Så ni kan lista ut att språkresor är enligt oss bland det bästa man kan göra helt enkelt. Vi är en av de större språkreseförmedlarna i Sverige. Vi har kontor i Stockholm på Östermalm. Så vill man komma förbi och prata språk eller se vad, få lite tips och idéer helt enkelt, så är man välkommen. Ta kontakt med oss. Och vi har erfarenhet. Dels så har alla vi som jobbar på Blueberry själva varit utomlands. Och även vi har 30 års branscherfarenhet. Så har ni funderingar, tveka inte att kontakta oss. Språkresa, det handlar ju alltså om att åka till landet där språket talas. Så vill ni lära er spanska så åker man till Spanien eller Argentina, eller lära sig engelska så varför inte åka till Nya Zeeland, Sydafrika. Ja, det finns många olika alternativ. Och en fördel med språkresa, det är ju just att man lär sig snabbare. Det är inte alls som att sitta i skolbänken här hemma, utan genom att höra språket hela tiden, att bara vistas i landet där det pratas, så kommer man in i det på ett helt annat sätt. Och det kanske låter konstigt, men personligen så kände jag själv att det dröjde inte länge innan man började tänka på det landets språk. Så är man i England så kom det naturligt att jag tänker på engelska. Det är det som kommer naturligt. Man kommer in i det på ett helt annat sätt än man gör när man är här. Och de lärarna som ni har, de har språket som modersmål. Och åker ni till Italien får lära er italienska, eller Spanien får lära er spanska, så är det, ni lär er spanska på spanska, italienska på italienska, engelska på engelska. Och ni kanske tycker att det låter svårt eller lite skrämmande, men det är verkligen det bästa sättet att lära sig språket på. Och det är ju faktiskt lärarnas jobb att få er att förstå, så att oroa er inte, utan ta den chansen och den möjligheten. Och att åka på språkresa, det handlar också om att träffa nya människor. Och när jag själv varit på språkresa så har jag träffat kompisar från olika delar av världen. Jag själv fick använda min spanska fast jag var på språkresa i England. Så det är verkligen bland det bästa man kan göra. Och det är inte bara i språket som man lär sig utvecklas, utan du lär väldigt mycket om dig själv också. Och du ställs inför nya situationer och märker att det här, ja, det är nya utmaningar helt enkelt, som är väldigt lärorikt på många sätt. Och som jag nämnde så har jag själv varit på språkresa. Jag åkte första gången när jag var 17 och då åkte jag till Brighton. Jag åkte tillsammans med en kompis och vi bodde i värdfamilj. Och ni ser uppe i vänstra hörnet, så det är jag, en kompis och en av mina halvgalna lärare. Det var verkligen superroligt och vi hade lektioner på förmiddagen och sen efter lektionerna så möttes man upp i stan och hittade på massa olika roliga saker. Och att bo i värdfamilj, det var också ett väldigt bra sätt att komma in i den brittiska kulturen och komma in i vardagen på ett annat sätt än man gör om man kanske bor mer självständigt. Ungefär ett år senare så åkte jag till Cambridge i England, ungefär en timme från London. Och det kanske tycks självklart att jag älskar Storbritannien och jag hade superkul i Brighton, att jag då ville åka lite längre och var borta 2 månader den här gången. Men det var inte för mig så självklart, för att
Jag och min kompis som jag var i Brighton med, vi hade pratat om att efter gymnasiet då ska vi åka till London och vi ska vara au pair, och vi hade i princip bestämt att det här är det vi ska göra. Sen det blir inte alltid som man tänkt sig, vilket gjorde att hon ville inte följa med längre. Och där stod jag själv. Jag var rätt besviken för att jag ville inte åka ensam. Det var inte alls det jag var inställd på. Men jag visste att åker jag inte iväg så kommer jag ångra mig. Kommer ångra mig resten av livet. Och det misstaget vill jag inte göra. Så att jag, på ett eller annat sätt så kom jag in på, istället för att åka som au pair, så blev det språkresa. Och jag har faktiskt min mamma att tacka för att jag kom iväg på den resan. Jag själv var lite för feg, om jag ska vara uppriktig. Men hon gav mig den pushen som jag behövde för att komma iväg. Och det är helt uppriktigt det bästa jag har gjort. Och det kanske låter lite elakt mot min kompis, men att hon inte kunde åka, det är nog bland det bästa som kunde hänt. För att hade jag åkt med henne, man blir lätt lite bekväm om man hänger med sin kompis. Men nu fick jag verkligen utmana mig och jag kände att jag klarar det här. Och man klarar så mycket mer än vad man tror. Och det är, än idag, även om det här är på år sedan, så är det en resa jag verkligen har med mig. Och någonting som har bidragit till min utveckling på många sätt. Och förutom då att läsa engelska eller spanska eller franska, de kanske mer klassiska språken, så har vi en gäng olika andra språk. Du kan läsa japanska eller arabiska, portugisiska, japanska, koreanska. Så det finns mängder av olika alternativ. Och tänk gärna utanför boxen. Det behöver inte vara engelska i London. Det kan vara engelska i Sydafrika. Det kan vara engelska i Kanada. Eller varför inte läsa spanska i Argentina eller Costa Rica. Så det finns otroligt många olika alternativ. Och vi finns här för att hjälpa er för att hitta det som är bäst just för er. Och vi på Blueberry, vi finns här för att hjälpa er dels med rådgivning. Det kan kännas som en djungel av skolor och länder och kurser, vad ska jag välja? Men vi finns här just för att hjälpa er att hitta rätt för dig. Som sagt, finns kurser. Vi hjälper även med boende. Transfer, när man landar på flygplatsen kan det kännas skönt att bli uppmött av någon. Få ta sig till sitt boende. De flesta av kurserna och skolorna är CSN-berättigade. Du måste läsa minst 3 veckor inom Europa och 13 veckor utanför Europa från 1 juli det år ni fyller 20. Försäkring är inte alls en rolig del av resan, men väldigt viktigt. Och det är något vi kan hjälpa till med också. Och support, då menar vi att även om ni har åkt iväg, ni kanske sitter i Australien eller Sydkorea eller var ni än nu är, så är det någonting ni funderar över, någonting som vi pratar om, så finns för där. Det är inte tack och hej för att ni har lämnat Stockholm och Sverige, utan hör av er om det är någonting. Och för er då som ska åka lite längre bort, kanske till Japan eller USA, så hjälper vi till med visumunderlag om det behövs. Och vi kan även hjälpa till med flygresan utanför Europa. Och som jag nämnde i början så är vi ansvariga för olika länder och olika språk. Och jag har, vad jag brukar säga, 3 Japan-nördar till kollegor. Jag har Louise som är ansvarig för japanska. Och hon har själv bott i Japan i 5 år ungefär. Och hon berättar allt och lite till helt ärligt om Japan och hur det är att bo där och allt man kan se och göra. Och jag själv har aldrig varit intresserad av Japan eller Asien för den delen, om man får säga så. Men genom att höra hur Louise har pratat om Japan och hon berättar för andra studenter, som verkligen fått mig att bli intresserad. Så jag själv var där på semester i juni och det kommer bli svårt att slå den resan, om man säger så. Och sen har vi även koreanska. Det är min kollega Anna. Hon har själv pluggat på Kyonghi som är en av våra större skolor. Och sist men inte minst så har vi Ronja som ansvarar för kinesiska. Hon är själv från Taiwan. Så är ni intresserade av någon av de här språken, så kom gärna på föreläsningen som är 12:30 i sal C11. Och om man åker på en språkresa med Blueberry så är det internationella skolor. Det betyder att vi är inga egna skolor, utan vi samarbetar med skolor. Det gör att man träffar kompisar från, eller känner folk från olika delar av världen. Du kan vara ensam svensk när du åker, och det är en av de fördelarna vi tycker är genom att åka med oss.
Just för att du åker inte till Argentina för att prata svenska, utan du ska utmana dig, prata spanska och lära känna nya människor. Och språkresor är väldigt flexibelt. Du kan åka en vecka, du kan åka 2 år och allt däremellan. Och de flesta skolor har start varje måndag. Så det är egentligen bara att bestämma för när kan du åka och sen köra. Det finns olika intensitetsnivåer såklart. Så att man, även om man vill läsa engelska, så man kan engelska sedan tidigare. Men det kanske är som, precis som för mig, att man behöver bli bekväm och prata engelska. Och då är det bästa sättet att åka till ett land där man hör engelskan hela tiden. Eller är det så att när man, jag alltid vill lära mig italienska, så finns det möjligheten, eller vilket språk det än är. För att ni behöver inte ha förkunskaper. Utan man gör placeringstest så att man hamnar på en nivå som passar en själv. Och det finns en språkresa för alla åldrar. Jag själv har studenter från 7 år upp till 70, så att det finns något för alla. Jag var lite inne på det förut, men kurserna är oftast licensberättigade. Och det är 13 veckor utanför Europa, 3 veckor inom Europa från juli när ni fyller 20. Det finns ett gäng olika typer av kurser. Och den vanligaste kursen är vad vi kallar normalkurs. Det är ungefär 20 lektioner per vecka. Varje lektion är ungefär 45 minuter. Så det blir 3-4 timmar om dagen som man är i skolan. Så utöver att sitta på lektioner så finns det ju massa tid att hitta på roliga saker eller hänga med på någon av alla aktiviteter som skolan ordnar. Eller vill man vara borta en kortare period så går det att läsa mer intensivt. Och med kurs och aktivitet då finns det kurser så som man kan åka till Hawaii och kombinera det med yoga, eller åka till Australien och surfa, eller köra en italienska och matlagning så. Eller om man vill köra en examensförberedande kurs. Man kanske vill plugga på ett universitet i USA. Då kan det vara bra att köra en IELTS, en TOEFL eller Cambridge-examen. Så det finns någonting för alla. Vi hjälper även till med boende. Och som jag nämnde så jag har själv bott i värdfamilj när jag var på språkresa. Men jag har även bott i studentlägenhet där man har eget rum och sen delar gemensamma utrymmen. Och jag kan inte säga om jag tycker en är bättre eller sämre, utan det är 2 olika upplevelser och båda väldigt bra upplevelser. En fördel med värdfamilj är att man kommer in i kulturen, man kommer in i vardagen på ett helt annat sätt. När jag var på utbyte i Spanien så satt jag åt middag klockan 11 en vardagskväll, och det var inga konstigheter, medan klockan 11 en vardagskväll här så kanske jag faktiskt sover. Så det är kul att ta del av de här skillnaderna som ändå finns. Med ens fördelar om man bor i delar lägenhet eller residens, och det är ju att man får lite mer studentkontakt. Och när jag bodde i Cambridge så blev det att vi gjorde väldigt mycket saker tillsammans. Vi lagade middag tillsammans och det handlade och kanske hade filmkväll eller bara hängde helt enkelt. Så det finns olika typer av boende, och är det så att ni känner någon som bor utomlands så går det absolut att bara boka kursen och sen ordna eget boende. Man har lektioner om måndag till fredag, och som jag sa så är det ett par timmar varje dag som det handlar om. Så att när ni inte har lektioner så det finns ju massa tid att hitta på saker, eller alla skolor anordnar olika typer av aktiviteter. Så det kan vara att man går och käkar middag tillsammans, eller på helgerna kan det vara längre utflykter. Så det händer saker hela tiden, så att det handlar inte om att bara sitta på lektioner, utan det är egentligen en resa där man bara har sjukt roligt. Och att åka med Blueberry, det innebär att man får gratis rådgivning. Vi hjälper er att hitta en skola, en kurs, ett land som passar er. Så att antingen kan man komma förbi vår monter här på mässan, eller boka ett telefonmöte eller mejla oss helt enkelt, så hjälper vi er med att hitta rätt för just er. Blueberry står också för kvalitet och trygghet. Med det menar vi att dels så är alla skolor som vi jobbar med, de är kvalitetssäkrade. Så det kan vara British Council eller andra organisationer som satt sin stämpel så att skolorna håller bra kvalitet. Men det är också kvalitet och trygghet på så sätt att vi har funnits i branschen 30 år. Vi har själva varit utomlands, vi har bott utomlands och vi vet vad det innebär. Och vi finns här för att hjälpa er att hitta det bästa. Och det innebär också att trygghet är också att man har svenska konsumentregler. Så bokar man en resa via oss så har man svenska lagar. Bokar man direkt till skolan
så ja, då är det det landets lagar som gäller. Och vi hjälper till med hur mycket eller hur lite man vill inför resan. Vissa kanske har boende på egen hand, då ordnar vi kursen så att man får hur mycket eller hur lite hjälp som man helt enkelt behöver. Det är också billigare att boka via oss än att boka direkt till skolan. Och ni betalar i svenska pengar, så ni slipper utlandsbetalningar. Ni har en och samma kontaktperson, så ni vet vem ni ska vända er till om det är någonting. Och framförallt så har vi erfarenhet. Vi har alla varit där ni är idag. Vi har bott utomlands, vi har gjort det här. Vi älskar språk och älskar resor. Och det är det vi vill förmedla till er. Så om ni är sugna på att ta steget och plugga utomlands och se världen helt enkelt, så kom gärna på vår mässa som vi har en gång varje år. Då har ni chansen att träffa representanter från olika skolor, gå på föreläsningar och mingla och bara inspireras. Eller varför inte vinna en resa till Australien, så att om ni har möjlighet så kom gärna dit. Och självklart så finns vi på sociala medier, så kika gärna in på vår Facebook och Instagram om du vet lite mer om oss. Tack så mycket.